Perfecto. Dags då för det näst sista utdragningsloppet i svensk travderby 2019. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Staten har gått invändigt till nummer 1, Marcello Vib. 2 Global Withdrawal på utsidan, är på väg att pressa sig till täten. Utifrån kommer då nummer 7 in till Boko, som då är på väg att släppas till täten. Tredje platsen då till nummer 1, Marcello Vib. Sedan är nummer 3, Smokin' Joe. Där i andra spår finns sedan 4, Admirer. De är på väg ur svängen här då med 7 in till Boko i ledningen. Kommer upp till 500 meter på gång här då i spåren också med nummer 8, C4 Kronos, som tas upp igen och backas ner i kön. Ut i tredje par utvändigt med 3 Smokin' Joe. Kommer upp till 500 meter på en 11,4. Andra utvändigt har 10 Global Winner. Tredje utvändigt 3 Smokin' Joe följt av 6 Avantgarde. Dennis rygg sedan nummer 8, C4 Kronos. Fjärde par invändigt till 9 Upload. Följd av 5 Testa di Cavolo. Sedan har vi en liten lucka ner till 11 Royal Tien. De skulle upp här till det första varvet med nummer 7 in till Boko, som kommer dit på 1.12,6. Har 4 Admirers nät på utsidan. 1500 meter drygt är kvar till mållinjen i rygg på ledaren. 2 Global Withdrawal. I par med utvändiga 10 Global Winner. Tredje par 1 Marcello Vib, 3 Smokin' Joe. Sedan nummer 6 Avantgarde i fjärde par utvändigt. Lägger ner på innen sedan 9 Upload, 8 C4 Kronos i andra spår. 1500 meter är det dags för favoriten i loppet. 7 in till Boko och Björn Goop kommer dit på 1.12,8. Har nummer 4 Admirer på utsidan här när vi har varvet kvar till mål. Utav det femte uttagningsloppet i svensk travderby så är det nummer 7 in till Boko tillsammans med 4 Admirer på utsidan. Andra par 2 Global Withdrawal med nummer 10 Global Winner på utsidan. Attacken kommer då ifrån tredje par utvändigt ifrån 3 Smokin' Joe som har med sig nummer 6 Avantgarde i spåren. I rygg på ledaren 2 Global Withdrawal. Invändigt är nummer 1 Marcello Vib som också letar fritt. Men det är nummer 7 in till Boko som leder och drar undan där framme. Problem i andra spår för nummer 4 Admirer. 2000 meter på 1.13,1. 7 in till Boko. Galopp för 6 Avantgarde. 3 Smokin' Joe på utsidan. Nummer 2 Global Withdrawal är i rygg på ledaren. Sedan följer i andra spår som 2 nummer 1 Marcello Vib. Men det är 7 in till Boko som leder. 7 in till Boko. 2 Global Withdrawal. 3 Smokin' Joe är på utsidan. Luckan på väg att komma i rygg från rygg på ledaren för nummer 2 Global Withdrawal. Men det är nummer 7 in till Boko som då får sträcka ut här inne på upploppet före nummer 2 Global Withdrawal och nummer 3 Smokin' Joe. De kommer då här den sista biten in mot mål med nummer 7 in till Boko. Så har du också fjolårets kriterievinnare tagit sig till derbyt nästa söndag. Inti Boko, tränad av Timo Nurmos, Björn Goop i sulkyn. Vinner näst sista uttagningen till Mickelsens bil, svensk draderby, och tar väl med sig en hemmahäst till, Smokin' Joe, till derbyt nästa söndag. Här kommer Björn, skötare och ägare till vinnarseken för att få ta emot hederspriser. Grattis! Tack Mats. Det var att köra Inti Boko. Det var fint, det var bra. Du kvalade innan honom, men sen har du inte fått köra honom. Nej, precis, det stämmer. Jag får köra kvalarna hela tiden, men det är bra det med. Och det här var, ja, du satsade ordentligt från början. Ja, han fick rulla på själv. Jag laddade inte för fullt liksom, på något sätt och vis, men att han fick rulla på bakom bilen. Och, ja, jag hade mitt värsta motstånd ju utanför ju, och snacks innanför. Och så att, det var lite att köra mot dem, och jag var före dem ut, och då tänkte jag att då är ledningen ett bra alternativ. Han vann väl lätt, va? Ja, jag tycker det. Han vann med krafter kvar, tycker jag, på ett bra sätt. Lite trött såklart, men ändå inte slut på långa vägar. Härligt. Han har kollat in Inti Boko till derbyt.
Ja, det är kul, men hästen har inte fått ett lopp, inte ett riktigt lopp än så länge på hela året, så att det är klart att det, de har laddat länge för det här, så det är klart att det var kul att det funkar. Men vi ska ha lottning till derbystort sen, så gäller det att hålla reda på bollarna, du? Ja, 3 av 3. Klart jag hade redan velat ett, men 2 var jättebra. 3 hästar med och alla 3 kvala in. Det var från lite halvknackliga utgångslägen också, så att jag är jättenöjd. Hur gick det i Italien förresten? Var du inte där och körde kuskmatch igår? Ja, jag kom inte dit. Jag kom halvvägs till Tyskland. Nej då, vadå då? Nej, planen blev så försenad från Göteborg, så att när jag väl kom fram till Frankfurt så missade jag nästa plan med 5 minuter. Så att det blev att tillbringa kvällen i Frankfurt och flyga hem igen. Glömmer vi den kustmatchen då? Nej, glömmer vi. Vi fick äta mycket och vänta istället. Okej, okay. Grattis där, Björn. Tack. Björn Goop och Inti Boko, tränad av Timo Nurmos, plockar hem den här uttagningen till Mikkelsens bil, svensk travderby.